Tycker du precis som jag att det är viktigt att ha pengar kvar i slutet på månaden istället för månad kvar i slutet på pengarna? Det är ju alltid lite jobbigt att inte ha några pengar kvar när det fortfarande är dagar kvar på månaden. Kristdemokraterna vill göra det möjligt för dig att faktiskt kunna leva på din inkomst oavsett storlek och att du ska betala skatt efter hur stor eller liten inkomst du har. Därför så tycker jag att du ska rösta på Kristdemokraterna om du tycker att det här är ett bra förslag.